Hej, jag ska visa lite om mitt husdjur. Och sånt. Oj då, vänta. Ska jag bara ta upp honom. Detta är mitt husdjur. Det är en ödla. En basilisködla. Han är väldigt snäll och så. Jag rekommenderar det. Han kan hoppa väldigt högt ifrån. Den är väldigt fin. Ni kan kolla. Ja. Han är väldigt fin i alla fall. Oj. Ah, ja, han kan också hoppa från höga höjder. Och han äter maskar och syrsor. Och det är inte ditt husdjur, Erik. Det är vårat. Ja, vårat husdjur. Det var det jag skulle visa med den här.